Hade det blivit spåret redan vid ditt nummer? Ja, tyvärr har det. Men förhoppningsvis håller det. Det kanske kommer ner till ett spår så håller det bra. Och då kan man ligga och köra spåret. Det är ändå, trots det då, ett intressant läge du har inför andra. Alltså avstånden är inte jättestora. Absolut. Det finns alltid möjligt i andra. Och vet att det kommer gå ut och bara kriga. Så det är bara att köra järnet. Sista fråga. Jublet som var här när du kom ner med målbranten. Lyckades ta in någonting utav det? Ja, men det är superhärligt. Vilket publikstöd. Och det är helt fantastiskt. Och nu är de då två svenskor på jakt på medalj. Kan det vara någon stöd och hjälp? Kanske framförallt för Anna Sven Larsson då, som är ny i den här situationen. Frida har varit det många gånger. Ja,